Finns inte en sån där sju och samtidigt egentligen. 16.30 till 18.30. Mm. Och så var det... Kommer inte ihåg. Jag är inte osäker. Är det 16 eller 18.30? Vi slutar 10 här inne, då kommer det bli väldigt tajt. Nästa träning. Ja, men det är det inte. Men det här passet. Ja, tror jag, nej, jag tänker mer. Nej. 16 till 18.30 och sen är det uppehåll. Och sen är det... Sista fem. Mm. Jag har ju en som blir ut. Det är viktigare i mest av alla turneringarna. Inte mest. Hett!